Klassfinal nummer 3 i elitgrupp för pojkar födda 2004. Det är en klassfinal som spelas mellan Torslanda IK och Sollentuna FK. I tidigare klassfinaler så har Västerås vunnit sin klassfinal mot Assyriska FF. Och Östers IF slog nyligen BK Astrio. Båda dessa matcher har ett mål mot noll. Nu är vi igång här. Torslanda mot Sollentuna. Sollentuna kommer direkt genom nummer 17, Caspian Thomson. Lägger bollen i mitten. Och ser bank där borta. För Torslanda. Nu går Varolin. Bank. Jonathan Samuelsson. Tillbaks till Hugo Barolin. Bortet av Sollentuna och man kan börja. Nu till målvakt. Isak Höök. Spelar bollen fel och då är det jätteläge. Men här är det till misstag. Isak Höök kommer bli väldigt, väldigt farligt där för Torslanda. Samuelsson plockar ner bollen tillbaka till Tosi som passar bollen fel. Det kan bli farligt för Sollentuna här. Edin tar till Pärna. Men Jonas Lundgren är för Öster. Axelbank. Jonas Lundgren, men han bryts bollen. Men Lundgren är inte tillbaka sen starkt. Varolin tillbaka till Lundgren. På fel sida av Lundgren. Det är svårt för honom. Will Eriksson tar hand om bollen. Spelar bollen hem till Isak Höök. Totipana. Kander och Davidsson. Tillbaka bollen starkt av Totipana. In i bollen 1-2-3 gånger. Kommer Caspian Thomson in i straffområdet. Kan komma till ett avslut. Spela in bollen. Det är farligt. Nu har vi Torsida och bryter för Torslanda. Spelar en längre boll ner i djupleden. Det är bra. Vi måste nummer 8 här. Tim Malmberg. Ser han knäckta på. Tim som nyligen hade ett bra läge. In i kortlinjen. Slår in ett inspel. Kommer Hannes Davidsson, kan passa, gör det där väldigt fint. Och vilken räddning av Isak Höök på Jonathan Samuelssons skott, inte över ännu. Hannes Davidsson väljer att vända bollen hemåt. För Axel Bajs. Tar in bollen, ett inlägg i straffområdet, det rinner hela vägen. Men vi har en offside-vinkel på Tim Malmberg. Bra sekvens där av Torslanda, först genom Tim Malmberg som tar sig ner på kortlinjen och inspel och sen därefter. Lite kravaller. Nu går Barolin med bollen, gör det där bra, han får ner den. Axelbank.
kastar bollen in i plan och får en frispark. Axel Bank till Varolin. Spelat ner mot Jonathan Samuelsson. Nästa sväg av Axel Malm Nilsson. Sollentuna. Påbytning Axel Bank till Hugo Varolin ner mot hörnflaggan. Jonathan Samuelsson hinner upp den bollen. Gör det där väldigt, väldigt fint när han tar sig förbi. Men stoppas där upp. Det är Sollentuna, men det togs inte handen i Torslanda försvaret. Man kommer väl loss här, Torslanda gör det gör man. Jonas Lundgren med bollen. Spelar bollen till kapten Hannes Davidsson. Och vi får en frispark för Hannes Davidsson i kamp mot Hampus Norrbom i Sollentuna försvaret. En frispark i ett hyggligt frisparksläge. Ska slås av Jonas Lundgren. Tar i muren. Fångas upp på bortestopp av Jonathan Samuelsson som klackar bollen ut till en inspark för Sollentuna. Men här tar man tillbaka bollen i Torslanda. Lisa Löfving. Påbrytning av Caspian Thomsson. Kamp med Nilsson och Kander. Det gör ingen misstag av Nikander. Ställer upp bollen till Befinkas för Sollentuna. Torslanda bryter bollen, Hugo Varolin. Han sa om en sån. Snorbom. Spelar från Gustav Falk. Bra boll i utled mot Tottenhamna. In i straffområdet, får iväg ett skott också, men det går väldigt bra hemma på Melke Nikander och som tvingar Tottenhamna till ett stressat avslut som gör att Linus Andersson går lätt i målet. Fint spelat av Sollentuna fram där. Så här kunde man komma till en riktigt het målchans. Elvin tar till Panari ner igen. Nu ska vi se om Sollentuna kan skapa någonting här istället på brutet av Jonathan Samuelsson. Och får också en frispark med sig. Slunge. Gön i kamp. Spel mot Hugo Varolin. Hittar ut här på Arvin Henriksson. Nikander. Tosi. Söker upp den djupet. Vins där. Sollentuna. Edvin Totipana i kampen. Mälken i kammer. Vinner Totipana.
Här kan det bli farligt. Kom också till skott, men det är en underbar brytning av Oliver Tosi. Här istället, Caspian Thompson. Här är det ett skott som kommer av Linus Andersson i denna målet. Och passning av Noel Eriksson ut till Caspian Thompson i det läget. Väldigt trygga med bollen i Torslanda. Våga spelas ju nästan varje situation. Sebank. Barolin, nu går man i förnan. Det är fel, men ingen åtgärd från domaren. Lundgren till Malmberg, tillbaka till Lundgren och så ännu en gång till Malmberg som kommer fri. Och vi får en hörna, det är en bra brytning av Sollentuna försvarare. Fint samspel mellan Malmberg och Lundgren i det läget. Den ska slås av Albin Henriksson. Två mål från Albin tidigare i turneringen. En variant här till Jonas Lundgren. Oj! Ja, en väldigt fin variant. Passning snett bakåt utanför straffområdet. Ett jätteskott från Lundgren som tar i ribban. Här kan det bli något istället. Hannes Davidsson, kapten, kan komma till skott. Jajamän, och vi har 1-0 för Torslanda. Målskytt i den 12:e minuten. Nummer 13, Hannes Davidsson. Tar ledningen för sitt Torslanda. Kapten Davidsson. Efter ett litet miss i kommunikationen där bland Sollentuna spelare så bryter Hannes Davidsson bollen. Lägger upp bollen snyggt i det bortre krysset. 1-0 alltså, 12 minuter spelat. 1-0 Torslanda. Se om Sollentuna kan ge svar på detta. Spelar Hampus Norrbom fel. Arvid Henriksson istället. Målskytten Davidsson. Frispark. Kappen mot Noel Eriksson. Och lite för bristort. Hämten i kammer. Hannes Davidsson. Framför. Fin brytning av Hugo Roman. Kom igen nu, grabbar! Hannes Davidsson. Hans. Oj, oj, oj. Brytning av Oliver Tosin. En väldigt bra i kamp mot Edwin Tottipanna i det läget. Mycket fin brytning. Stranne i kamp med Hampus Norrbom. Norrbom med bollen här. Stranne vinner ett inkast. In mot Mohamed Bastab. Bastab tar sig förbi in i straffområdet. Kan han komma till ett avslut? Ja, det kan han, men mitt på målvakt Isak Kök. Torslanda går högt i sin press. Hannes Davidsson vinner bollen. In i straffområdet Davidsson. Petar inte in. Det var mycket bra gjort av Hampus Norrbom som rensar redan på mållinjen för Sollentuna. Ytterst nära att Hannes Davidsson kan göra ytterligare ett mål fram till 2-0 för Torslanda. Inte denna gången. 14 minuter spelat. 1-0 Torslanda alltså. Ytterst nära 2-0. Mohamed Bastab.
del vändningar mot Demelkin Ikander. Kan han ta fram i banan här. Därefter Davidsson hittar honom också. Till Jonas Lundgren kan komma ett skott här kanske. Jag såg det i stolpen andra gången i matchen. Lundgren träffar ramen. Först ribban, nu stolpen. Och det ligger 2-0 i luften här. Hörna för Torslanda. Alltså Jonas Lundgren, ett skott i ribban, ett skott i stolpen. Och Hannes Davidssons boll som låg och dallade på mållinjen alldeles nyss. Stranne med skottet och vi har väl en ny hörna, mycket riktigt har vi det. Ska slås in av Jonas Lundgren som har haft lite otur med stolparna och ribban hittills i den här matchen. Där slås den in, lyckas iväg. Anders Davidsson med din Totopana. Totopana är stark men inte tillräckligt. Han tog stanna kan vinna bollen. Axel Bank. Det är mycket riktigt. Mot Henriksson och Bastab. Bastab är det som tar hand om bollen. Ja, nu kommer han runt här på kanten. Mycket bra brytning igen en gång av Thomson. Men Thomson, förlåt mig, Tosi i kampen mot Thomson. Och vi har även en varning. Matchens första. Gult kort till nummer 16, Oliver Tosi. Ulriksberg sparksläge, Hugo Roman. Slås in där, och det blir farligt. Två spelare i samma läge där, Sollentuna. Till Lundgren. Inst tillbaka Sollentuna. Axel Malm Nilsson letar bollen framåt. Axel Bank kan vinna den för Torslanda med bollen ute. Inkast för Sollentuna. Bank. Tillbaka till bank.
Norrköping. Frispark för Tuna. Mal Nilsson. Är mot Norrbo. In i straffområdet och fälls av Oliver Tosi. Straff alltså för Sollentuna. Det är det sista som händer här i första halvveckan skulle jag tro. Det är Edvin Tottipanna som kliver fram. Mot Linus Andersson i Torslanda målet. Att du skulle dela ut ett gult till bara. Ah, nej, gult. Nej. Men han ligger på gräs och jag ville köpa sen efteråt.
Han ligger lite där. Tack. Kul att höra dig. Tack. Ser man. Jag ser bara ut. Jag såg huvudet typ här. Jag vet inte riktigt på vilken vinkel. Det är live fortfarande. Och då hör dig. Ja. Det är live. Hur många är det som tror mig? Det vet jag inte. Jura! Ja, snacka. Vi kan kolla det. Jura det. Gustav, hur många tittar? Ja, då kan du kolla det då. Kan du kolla det då? För den andra här veckan. Mellan Torsland och Sollentuna. En halvvek som innehöll mycket chanser för Torslanda. Först kommer Tim Malmö ner. Sista formålet. Spelar bollen snett ner bakåt. Första under av Hampus Norman. Ja, precis. Mycket chanser för Torslanda i första halvlek. Man har ett mål genom Hannes Davidsson. Hade också två skott i ramen. Och en boll på mållinjen. Hannes Davidsson också. Sollentuna hade svårt att skapa målchanser, men lyckades i den 20:e matchen att göra ett mål. Då Edvin Toxipanna rullade in bollen på straff. Sista som hände efter att Hugo Roman fälls av Oliver Tosi i Torslanda försvaret. Men som sagt, mycket spännande kvartsfinal så här långt. Där vinner Sollentuna bollen högt. Kan väl gå på skott här, Walter Forsberg, inte riktigt. Släpper tillbaka till Hugo Roman som går på ett skott, men går över. Vi har en frisback och vi har matchens andra gula kort. Det är nummer 18, Luciano Concha Boström. Jag tror att spelar var fel här med bra utav Melkin Ikande. Nu har slungen. Ja, Tim Malmberg tar sig där i formen för att ha en frisback. Davidsson ska ta hand om facebacken. Det rullar över mot Hugo Varolin. Elisa Löfving
bollen. Bavelin. Davidsson. Stannar småskytt i matchen. Stark Davidsson. Mot Oskar. Bra försvarsspel av Gustav Falk. Mycket bra gjort, påvärderat av Gustav Falk i det läget. Bra brytning först. Tim Malmberg. Bollen håller sig på linjen. I det läget. Skalle. Davidsson. Fyrfärgqvist. Jonas Lundgren ut mot Lisa Löfving. Jonathan Samuelsson. Lisa Löfving upp och bryter. Walter Forsberg. Hugo Roman. Gustav Falk. Hela bollen på Johan. Det ska jag lätt ut i ett inkast. Kommer ett läge för Mohamed Bastab in i straffområdet. Peta bollen i mål. 2-1 för Torslanda IK. Det är Mohamed Bastab som gör målet i den 29:e matchminuten. Jag kvitter slarv i Sollentuna. Så snor Bastab bollen.
tar sin i straffområdet och petar in 1-0. Och är det andra gången i matchen som Torslanda tar ledningen. Sollentuna behöver ta sig tillbaka in i matchen för andra gången, men det där är en bra boll mot Caspian Thompson. In i straffområdet även han. Stöter där på Melke Nikande. Han håller kvar bollen. Ja, det gör det fint. Spelar bollen snett till bakåt. Noel Eriksson får inte riktigt in bollen. Skott istället från Honcha Dupen. Bra sekvens av Sollentuna. Bra gjort av Caspian Thompson för allt. Stötsar till Gustav Fahl. Skottet på Axel Wang. Han är tillbaka till Sollentuna. Stranne. Lyfter bollen upp mot Vastav. Oh!
lite problem på honom den Linus Andersson i målet. Utlanda där. Helt enkelt. Filip Sjöqvist, så skott över. Ledning Torslanda 2-1. Så vi kan komma något mer på Sollentuna. Vänder hemåt. Och boom. Kanske Boström. Spelar bollen in i mitt till Eriksson. Ut mot Thomson. Som står offside. Ner mot Viktor Stanne. Stanne kan ta sig förbi Norrbom här kanske. Försöker ta sig in framför. Norrbom är väldigt stark i den delen. Kan inte tillbaka så vinner bollen. Boström. Thomson. Sjöqvist. Sjöqvist. Kalle Billing. Henriksson är än en gång en fin brytning av Kalle Billing i Sollentuna försvaret. Tim Malmberg. Mm.
Filip Sjöqvist. Axel Bang försöker, men det är inte för Sollentuna. Levin tar till panna. Sollentunas målskytt i matchen. Får till ett inspel, men spott av Melike. Han kan vara roli, men lyckas inte hela vägen. Offside, det vinkar på Edwin Tosipanna. Andersson lyfter upp. Norrbo. Hans Davidsson upp mot Vastav. Ska komma sista möjlighet här kanske. Hugo Roman. Undan av kapten Hans Davidsson. Och där är det slut. Torslanda IK är klara för semifinal i LF Cup 2018. Efter mål av Hans Davidsson och Manuel Vastav. Tackar Sollentuna för sin deltagande i turneringen. Och vi önskar Torslanda lycka till i fortsatt kommande semifinal.